Ja, jag står här med Fredrik Tiberg, VD på Camurus. Fredrik, kan du berätta lite om hur CAM 2038 fungerar och hur det kan hjälpa patienter som har utvecklat ett beroende av opioidbaserade läkemedel? Alltså CAM2038-funktionen är i princip att man gör en liten injektion under huden. Det kan vara uppe i övre armen, magen eller rumpan kan man säga. Och efter det så frisätts läkemedlet kontinuerligt, antingen en vecka eller en månad beroende på patientens behov av behandlingstid eller behandling, interimbehandling då. Så att det är principen, och det här tillför då ett stort antal fördelar eftersom de här patienterna då inte behöver medicinera dagligen, leta efter sina mediciner, ha mediciner liggande så barn kan hitta dem och bli exponerade på felaktigt sätt. Och ja, skapa frihet för patienten att koncentrera på sitt tillfrisknande istället. Dessutom finns det ingen risk av spridning utav de här läkemedlen och illegal handel, vilket är ett stort problem idag med nuvarande produkter. Så att det är en enorm dimension över de fördelar som vår produkt kan ha på marknaden. Ni har ju lämnat in en ansökan om marknadsföringstillstånd i Europa, som för närvarande då är under granskning. Hur bedömer du att era utsikter ser ut för ett så kallat positiv opinion, och när beräknar ni att ett sådant kan ske? Alltså vi har ju i vår bedömning då väldigt starka kliniska data både mot aktiv komparator som är väldigt viktigt för en europeisk file och väldigt bra safety data. Så vi bedömer möjligheterna väldigt goda att få ett godkännande naturligtvis. Så CHMP då, som lämnar en positive opinion alternativt inte, höll jag på att säga. Den bedömer vi att den kommer i tredje kvartalet då, och att ett godkännande i så fall skulle följa fjärde kvartalet 2018. Gällande CAM 2038, bedömer ni att försäljningen av CAM 2038 kommer kunna finansiera era övriga projekt? Ja, alltså på kort sikt, om vi tittar på ett års sikt, så nej. Men då med tanke på den potential som produkten har både i USA och i resten av världen, inklusive Europa och Australien, så definitivt så kommer det tillföra viktiga resurser till bolaget som vi i sin tur kan använda för att finansiera annan verksamhet. Ja, absolut. Utmaningar när det kommer till CAM 2038, hur ser du på dem? Ja, kortsiktigt så är utmaningarna att kommunicera alla fördelar som finns med produkten, och de fördelarna och de behandlingsförändringarna, de måste inte bara kommuniceras till patienter och förskrivare och läkare, utan vi behöver också kommunicera det här på ett effektivt sätt till betalare och i viss mån också till andra typer av intressenter inom. Så att en av de stora utmaningarna för oss och det vi jobbar väldigt hårt med just nu, det är att kommunicera våra medicinska fördelar till olika intressenter och också diskutera prissättningar och sånt med europeiska och andra myndigheter. I november så meddelade FDA att de rekommenderat godkännande av CAM 2038. Ja. Men ni fick nyligen beskedet att den amerikanska läkemedelsmyndigheten ville ha mer information om bolagets ansökan. Korrekt. Skulle du kunna berätta lite om det? Ja, alltså den informationen vi har gått ut med är att vi har ju fått naturligtvis alla de här frågorna, och vi har sagt att vi tror att vi kan besvara alla inom en kort tid. Och från den punkten så vill vi ha det bekräftat med myndigheten. Så vi har en klar strategi och vi har dessutom startat den här processen fullt ut. Men vi behöver få bekräftat med FDA att vår strategi och våra svar är korrekta. Och det kommer vi göra inom, eller Braeburn göra inom, jag skulle säga att 4 till 6 veckor från nu ungefär. De behöver då få ett möte till stånd med myndigheten för att sen kommunicera strategin och få den en buy-in utav den amerikanska FDA. Jag förstår. Camurus, ni har ju en bred utvecklingspipeline. Ja. Skulle du kunna berätta något om era övriga projekt eller produkter?
Ja, alltså vi har ju, tittar man på det som pågår just idag, så har vi väldigt mycket olika aktiviteter och mycket spännande aktiviteter. Dels har vi ju, för 2038 har vi kronisk smärta, fas 3 studier där vi kommer få resultat under andra kvartalet i år. Vi har supporterar Novartis med att få igång sina fas 3 studier på CAM 2029 för behandling av en orfansjukdom, akromegali och neuroendokrina tumörer. Väldigt spännande projekt. Ganska nyligen så har vi också startat andra som jag tycker är otroligt spännande projekt. Dels med Rhythm Pharmaceuticals som är vår partner i Boston. Kring en ny behandling av genetiska fetmasjukdomar då, som vi tycker är fantastiskt spännande. Väldigt ultra-orfan indikation men enormt stort medicinskt behov. Och naturligtvis också alldeles nyligen så startar vi ett annat projekt i egen regi i ett orfanområde som heter Pulmonary Arterial Hypertension. Enorma medicinska behov och där vi tror att vi tillför en helt ny behandlingslösning som kan komma till patienter och vårdförskrivare till godo inom en rimlig framtid. Så det finns väldigt mycket spännande i vår pipeline. Ja, intressant. Vi tackar Fredrik Thiberg från Camurus. Tack så mycket.